Den första hunden i rymden hette Laika. Vad hette den första apan? Härmapan. Den hette Albert. Det finns en känd staty där en apa inte ser något ont, en annan apa inte hör något ont. Vad gör den tredje apan? Har ont. Han säger inget ont. Om jag säger trasan, vad säger du då? Annika Lands blus där borta. Trasan Apansson. Vad får man inte göra med aporna på Skansen? Fråga vad de sitter inne för. Förbjudet. Mata dem. Man brukar säga att aporna är våra närmsta grannar. Släktingar. Inga rätt, men tack ändå.